ett visuellt julkort till alla som jag inte kommer träffa. Från mig, Ante. Och då tänker jag speciellt på dig, Jonathan, min kära son. Vi som har ett litet break oss emellan. Jag hoppas att du har det bra, gubben. Och jag önskar att du får ett fantastiskt år framöver. Där du får göra allt du vill. Och att du verkligen känner att du är rätt snubbe på rätt ställe. Och nu riktar jag mig också till dig, Katja. Min älskade dotter. Jag hoppas att du får en fantastisk jul. Och att du känner att allt det där underbara kommer att ske framöver. Och nu riktar jag mig till dig, Kiwi. Hej, det är farfar. Hur är det? Hoppas att du hade en jättekul födelsedag. Och att du får en jättebra julafton. Fick du något roligt? Nu vänder jag mig till din mamma, Vendela, och hennes mamma, Åsa, och hela er släkt. Hoppas att ni också får det bra, och att ni känner att ni är älskade och omtyckta, och att julafton blir verkligen som ni hoppas att den ska vara. Nu tänker jag på mina kusiner, Mats och Eva, Lasse och Janne, Kerstin, Karin och Helena. Hoppas att ni också får det bra. Morbror och moster, Tore, Gunilla och Gunnar, morbror. Att du också och ni också får det fantastiskt i jul och ett bra år framöver. Brorsan, Bengan och Kina och grabbarna. Jag hoppas att ni också hör det här och ser det här. Jag tänker på er och hoppas att ni får en fantastisk julafton och ett fantastiskt nyår. Mamma och pappa. Finaste. Till er allihopa vill jag tillönska snarare en riktigt, riktigt god jul genom att tillsammans med er dricka en visuell glögg. God jul! Och gott